idag så blir det ett lite annorlunda levlingshäng, för att jag tänkte faktiskt inte levla, så jag antar att det inte blir ett levlingshäng överhuvudtaget, utan det blir nog bara typ ett häng helt enkelt, om man kan säga så. Jag tänkte att jag ska visa er vilka konton jag har på Star Stable, och jag tänkte visa runt lite i stallen och visa hästarna och sådär. Alltså de hästarna jag har på mina olika konton. Det här kontot är mitt första konto. Det är kontot som jag började spela på helt enkelt. Det är kontot jag haft allra längst. Jag skapade det här kontot 12 december tror jag. Alltså jag är lite osäker på om det är 11 eller 12 december. Jag tror att det är den 12 december i alla fall. 11 eller 12 december 2011. Så att spelet var inte helt splitter nytt, men det hade inte funnits så jättelänge. Så det är det här kontot jag liksom har lagt ner mest tid på, eller vad man ska säga. Mest tid och mest pengar. Jag vill inte ens tänka på hur mycket pengar jag har lagt ner på Starcoins, men jag tycker helt ärligt att jag har haft kul för de här pengarna jag har lagt ner på det, så jag ångrar det liksom inte. Jag ska parkera den här hästen. Jag var och fotade en bild i Dinodalen igår kväll tror jag det var. Nu när jag spelar in det här så är det söndag kväll. Vårat internet bråkar jättemycket. Alltså vår uppkoppling är så dålig just nu, så det tar jättelång tid för videon att komma upp. Så jag kanske säger att jag spelar in det på söndag, men det kanske inte kommer upp förrän på måndagen ändå. Så ni inte liksom bara tänker, ja, är hon helt dum i huvudet? Hon kan inte ens veckodagarna. Men det är inte så, utan det är för att jag helt enkelt har så dålig uppkoppling, så det tar jättelång tid att ladda upp dem. Men i alla fall, det är därför jag har vinterkläder på mig, för att jag var i Dinodalen och jag tänkte faktiskt inte byta om, utan vi säger att det är lite kyligt istället. Det är faktiskt väldigt kyligt ute idag, alltså IRL. Det har varit jättevarmt och soligt och fint, och så har det regnat och blåst i flera dagar nu istället, men jag tycker det är rätt skönt för det var så himla varmt. Jag tänkte presentera hästarna lite fort. De här känner nog alla som har tittat på min serie Onyx igen. Det är Onyx och Pearl. Och som ni ser så heter Pearl heter Ice Pearl och Onyx heter Onyx Power. Ja. Som ni ser så är jag en sån här lat människa som har stallhjälp. Men det är för att jag glömmer helt enkelt alltid bort någon häst, och så är det någon stackare som står här och inte blir omhändertagen. Det här är hästen som jag håller på att levla just nu. Red Magic. Jag köpte alla tre ur hästarna och jag har levlat klart en, den. Nu måste jag fundera. Den blåa, Blue Magic. Så jag har den här kvar att levla och så har jag en till efter det. Här är min starthäst. Varför han står här vet jag inte. Han brukar stå i den här spiltan här borta vid fönstret, men jag vet inte. Han vill väl vara här ute helt enkelt. Här är min islandshäst. Jag brukar försöka ha i alla fall en islandshäst eller en fjording hemma för att kunna gå till Dinodalen om jag känner för det. Här är en av mina welshponnyer och den har jag hemma. Alltså jag brukar säga att jag brukar ha den hemma bara för att kunna vara med typ på ponnytävlingen och ponnychampionatet, men helt ärligt så är jag typ aldrig med på ponnychampionatet, men ja, det är väl mest för att det är typ kul att ha den hemma och den är söt. Fjordingen plockade jag hem igår från hästön, så oj, han knuffas. Han är arg för att han är bara gul, så han är inte jätteglad, men han har varit på semester så han är nog fortfarande lite trött. Den här hästen vet jag faktiskt inte varför den är hemma. Det känns lite taskigt att säga så, men jag vet inte vad den gör här. Han bara är här och chillar. Han är väldigt söt i alla fall, så han får vara kvar istället ett tag. Jag har ju redan gjort en så här hemstallsvideo, men jag tänkte visa lite snabbt i garderoben på varje konto eller så. Jag gör det här jättefort, för annars så kommer det att bli en jättelång video. Som ni ser så är det kaos i min ryggsäck och jag brukar faktiskt ha det ganska väl sorterat, men nu så har jag hållit på att spela in videor och fota och greja, så att det har liksom blivit bara att jag har kastat ur allting. Jag lovar att jag brukar ha bättre ordning än så här, men i alla fall, här är min garderob, här är hjälmar och mössor, stövlar, t-shirtar, byxor, jackor och rockar och västar, alltså ni ser vad det är, men vantar. Jag tror att det här är så här typ långärmade tröjor, de här som är en lite skjortliknande modell. Ja, det är det. Och så de här jackorna som är liksom korta eller så, som inte rockar.
Här har jag alla klänningar. Jag vet faktiskt inte varför jag har så mycket klänningar, för jag brukar typ aldrig använda dem. Men många är nog sådana som vi har fått ifrån uppdrag och så. Alltså, ja. Sen vissa har jag väl köpt bara för att de var så här limited edition. Alltså, jag är så dum i huvudet. Jag köper grejer som jag aldrig kommer använda bara för att de inte kommer finnas att köpa mer. Sen, jag vet inte riktigt hur logiken är där. Sen har jag de här tunna linnena. De använder jag inte ofta heller, för jag tycker att det känns liksom lite naket. Eftersom vi fick fler flikar istället för större flikar, alltså jag hade föredragit om vi hade fått fler rutor eller vad man ska säga i varje flik istället för att få nya flikar. Men jag tycker inte att det är jättelätt att sortera som det är nu, så då har jag hattar här bland mina klänningar och linnen och även kjolar och shorts. Och det är inte heller någonting som jag använder ofta i spelet, så de får liksom ligga här. I den här fliken så har jag kepsar och de här hattarna. Varför den här ligger där är för att det faktiskt är en keps, men den har symbolen av en hjälm av någon anledning. Sen har jag låga skor och de här ballerinaskorna som jag typ aldrig använder, men jag har massa av dem ändå. I den här fliken längst bak så har jag solglasögon och sen har jag lite grejer som jag använt när jag filmat här. Då har jag liksom lagt in dem i den här fliken för att jag skulle gärna hitta dem lätt sen. Sen har jag liksom så lite random grejs bara. Blomsterkransarna från tidigare midsommaruppdrag. Luciakronan och maskerna som vi har fått när vi har gjort olika saker i spelet. På hästsidan här så har jag sadlar, små schabrak, stora schabrak, träns och en tom flik. Jag vet inte hur jag har tänkt här. Dekorationer. Och här i den här fliken, alltså det är lite oklart vad som ska finnas i den här egentligen. Här är ju sadelväskor. Och så är det ingen sadel på hästen, kunde inte visa. Här är lite grejer annat när jag filmat. Och så här är så saker vi har fått ifrån uppdrag. Den här gula rutan vet jag att jag kommer att få en fråga om. Och den är någonting som smög sig in i spelet fast den inte skulle komma, tror jag inte. Alltså, det var en grej man kunde köpa och det var bara den här gula rutan. Den kom till Veildel efter en uppdatering och den är ingenting, den gör ingenting. Det bara är en gul ruta här och man kunde köpa den. Den kostade ingenting att köpa. Så jag köpte den bara för att det gick. Sen har jag sparat blåbär och smultron här. Vad jag ska ha dem till är ganska oklart, men jag har dem kvar här. Här har jag lite grejer ifrån Dinodalen, alltså ben och de här, vad ska man säga, arkeologiska fynden helt enkelt. Här har jag klubbklädseln. Vi har ju sommarlov i Sneaky Dragons så den använder jag inte för tillfället. Och sen här har jag julönskningar kvar från juluppdragen och de här regnbågsskulden från när regnbågarna kom till Star Stable. Här är mina konservburkar som jag sparar på. Som ni ser så har jag 47 stycken. Jag vet inte varför jag började samla på dem. Det bara blev så. Benlindor. Och här har jag västernsaker, eller vad man ska säga. Alltså, ja, västernsadlar och tränsen utan nosgrimma på. Så har jag de här fyrkantiga små filterna för jag tycker att de passar bäst till västernsadlarna. Husdjur har jag inte så jättemånga av. Jag har fått på hästen en sadel. Den kan vi inte ha. Det där såg inte bra ut. Vi tar den där och så tar vi en sadelväska och så får vi göra så här. Oj, det blev en jättedålig vinkel här. Kom hästen. Så. Jag har några stycken katter. Jag har en ensam liten kanin så jag kanske måste köpa en kaninkompis till honom. Sen har jag ju faktiskt grisen. Jag ska köpa en till gris tänkte jag. För de var ju faktiskt väldigt, väldigt söta. Jag tycker att de rör på sig väldigt mycket så jag tycker att de var faktiskt gulliga. Sälar har jag ganska många av eftersom de köpte jag bara för att de, jag vet inte. I alla fall. Och sen nallarna som man kunde köpa under Alla hjärtans dag. Den gula köpte jag bara för att den var gul. Då liksom Sneaky Dragons nallen typ. Nej men, jag köpte den bara för att jag tyckte den matchade bra ihop med klubboutfiten. Och jag vet faktiskt inte varför jag har så mycket husdjur. Jag använder dem inte. Ja. Jag kan inte förklara det. Nu ska vi se. Vi tar det där tränset på istället så matchar det i alla fall lite. Jag vet inte om jag har så mycket mer att berätta om det här kontot. Det här är liksom mitt main-konto, så det är härifrån jag filmar och det här jag, det är liksom det här kontot är det som jag prioriterar mest. Alltså det är det jag gör uppdragen på. Det är där jag har
Visa mina ryktesgrejer. Alltså, det är här jag bygger rykte. Jag har liksom, ja, den här vägkonstruktionen, där verkar det ju inte, jag tror inte att det är meningen att den ska vara här egentligen, eftersom man kan ju inte bygga upp något mer rykte i den. Men alla andra är jag, vad ska man säga, alltså jag har byggt upp ryktet så pass mycket som det går eller så. Och jag har varit väldigt noga med att ha mina rykten uppbyggda för att jag vet hur sur jag skulle bli om det skulle komma något nytt i spelet där man var tvungen att ha ett visst rykte med någon fraktion, och så har inte jag det för att jag har varit lat. Så det är därför jag är så manisk med mina rykten. Det är också här jag är, eller här, på det här kontot är jag duktigast på att levla mina hästar. Jag brukar inte ha olevlade hästar i spelet. Nu blev det ju lite så ändå eftersom jag köpte 3 stycken hästar på samma gång. Det brukar jag aldrig göra, utan jag brukar vänta tills min förra häst är upplevlad liksom. Men nu skulle ju de här hästarna försvinna efter en vecka, så då passade jag på att köpa alla 3. Så nu får jag ha olevlade hästar. Min lila gråa häst, urhäst, häst. Den lila gråa helt enkelt, den är på Hästön faktiskt, för att jag hade så fullt i stallet just då, för jag plockade hem hästar och fotade och grejer. Jag tog hem massa hästar och fotade, och sen har jag försökt byta ut dem lite för att det inte ska bli samma hästar i stallet hela tiden. Men det var nog det jag har att säga ifrån det här kontot. Så om jag ska sammanfatta det här kontot lite fort, så heter karaktären Hailey Rainstorm. Den är i level 19. Jag har spelat på kontot sedan december 2011, och på det här kontot är jag med i Sneaker Dragons. Jag ska byta mellan kontona nu, så vi ses strax på nästa konto. Och nu är jag tillbaka igen, och den här gången så är jag inne på mitt konto som heter Nadine Monster Girl. Som ni ser här så har jag inte varit inloggad sedan jag köpte Starrider senast. Jag brukar köpa Starrider lite då och då, så jag har faktiskt inte köpt Lifetime till det här kontot, för jag har använt det när jag har filmat och sådär. Så jag har bara köpt här och var. Och nu är det någon som håller på och åker motorcykel utanför mitt hus när jag försöker spela in en video. Så respektlöst. Sluta med det. Det är alltid så. Alltså jag är tvungen att ha fönstret lite öppet, för det är, alltså det blåser och är kallt ute, men det är jättevarmt inomhus, så jag försöker vädra lite. Jag hoppas att det inte stör allt för mycket. Tillbaka till Star Stable. Det här kontot har jag haft sedan i oktober 2013, så jag har haft det ganska länge. Men jag har mest använt det till, ja, till att spela in serier och sådär. Så att som ni ser så har jag inte varit jätteduktig på att göra uppdrag och så vidare på det här kontot. Jag är inte level 19 än, trots att jag haft kontot så länge. Jag har inte varit bra på att bygga rykte och sådär. Och min häst är jätteledsen. Ja, stackarn. Ja, så jag brukar köpa stallhjälpen då till kontot för att hästarna inte ska vara ledsna, för de blir ju liksom långsamma när man ska spela in då, men jag har missat det helt enkelt. Så att här kommer vi mötas av en massa ledsna hästar, tror jag. Eftersom jag inte var Starrider så blir jag ju placerad i Moorland med. Men det spelar inte så stor roll eftersom jag inte spelar så jättemycket på det här kontot utöver när jag spelar in serier. Som ni ser så har Nadine en hel del hästar. Jag tänkte att vi skulle kolla igenom dem lite fort. Vi ska köpa lite stallhjälp också så hennes hästar blir lite glada. Har jag några Star Coins förresten? Ja, det har jag. Jag har inte köpt så jättemycket, säger jag när jag precis har sagt att jag har hästar. Men alltså, eftersom jag inte spelar så mycket på kontot så lägger jag inte så mycket på kläder och sådär på det här kontot. Så att de pengarna, eller pengarna, Star Coins som jag får in när jag väl är Starrider, då får man ju liksom 100 Star Coins i månaden, och om man inte köper så mycket så läggs de ju på hög. Här är min ponny. Som ni ser så har jag inte varit duktig på att levla här. Här är Onyx när jag spelar in från Nadines synvinkel. Och jag, Onyx, heter Spider Queen här. Jag vill säga att jag bara slumpade namnet, för jag tror inte att jag har valt namnet Spider Queen. Jag vet inte. Jag köpte en urhäst till Nadine också, för att jag tyckte att det kunde vara kul att ha en. Här är Nadines starthäst, och den tycker jag faktiskt är väldigt fin. För att vara en starthäst, eller vad man ska säga. Alltså jag tycker ju att starthästarna är fina också, men hästarna har ju utvecklats väldigt mycket sedan spelet kom. Och stackarn, den är level 1 och så ledsen.
Jag tycker synd om dem. Jag vet att det bara är pixelhästar, men jag känner mig taskig. Sen har jag en level 1-fjording också som jag köpte när jag höll på i Dinodalen på det här kontot. Och varför jag inte har levlat den, det vet jag faktiskt inte. Och så en freezer. En Morgan är det här, va? Jag måste kolla. Jo, en Morganhäst, den gamla modellen. Jag gillar färgen på den här. Den är liksom så chokladig. Lite som en liten chokladpralinshäst. Och så har Nadine en welshpony också som ska levlas upp. Jag vet inte om jag har någon häst på hästen. Jag tror inte det. Eller så har jag glömt bort någon krake här. Jo, jag har en morab på hästen. Nu känner jag mig taskig. Ah, ja, han får vara där. Här har jag inte haft tillgång till garderoben. Jag loggade faktiskt in på det här kontot för några dagar sedan. Och så såg jag att jag inte var Star Rider, så tänkte jag att nej, jag orkar inte. Så loggade jag bara ut igen. Oj, såg ni någon ramla in i mitt stall? Läskigt. Garderoben här. Jag har ingen aning om hur den ser ut, så ni får inte bli rädda nu. Oj. Här var det inte så väl sorterat. Det är likadant i väskan här. Alltså jag bara kastar in saker när jag är stressad. Det känns inte som det är någon mening med att jag sitter och förklarar allting, för här har jag ju uppenbarligen ingen ordning. Här var det lite ordning. Jag har nog sorterat vid något tillfälle och sen har jag bara varit lat, antar jag. Det mesta som jag har på det här kontot är faktiskt sånt som vi har fått i uppdrag. Så jag har inte köpt jättemycket utrustning och kläder och så här, utan det är liksom... Jag har tydligen köpt husdjur av någon anledning. Ja, jag vet inte. Jag har liksom inte lagt ner så mycket tid och så på det här kontot, så att jag har bara haft det som mitt extra konto, eller vad man ska säga. Fast jag skulle säga att jag är inte lika fäst vid det här kontot som mitt Hailey Rainstorm-konto till exempel. Alltså, det låter kanske jättekonstigt, men Hailey Rainstorm är mitt favoritkonto av mina konton. Alltså, det är det som jag... Skulle jag bara få kvar ett konto så skulle jag liksom välja det, men jag tycker om det här kontot också. Men jag tycker att Nadine är väldigt söt, för jag ändrade hennes utseende när den funktionen kom. Man kunde ju ändra en gång gratis. Och jag älskar verkligen de här lite mörkare hudfärgerna, för att det känns som att de får så mycket kontraster och så i ansiktet på karaktären då. Och jag skulle gärna byta på Hailey Rainstorm, men det känns som att jag är så fäst vid hur den karaktären ser ut eller så, för det är liksom den jag började spela med. Det är så min karaktär har sett ut ända sedan 2011, så jag är lite för fäst vid den för att ändra på den, så jag bytte här istället. Så ja, jag vet inte vad jag kan säga om det här kontot mer. Det här kontot ligger också på Airstar och Nadine är med i en klubb som heter Sneakerbees. Och vi... Det är bara så här... klubbmedlemmar i Sneaker Dragons, eller vad man ska säga, som har andra konton. De är här bara för att slippa massa klubbförfrågningar helt enkelt. Så jag spelar inte aktivt med någon klubb på det här kontot eller så. Och ja, jag tror inte jag har så jättemycket mer att berätta här, så jag byter konto till nästa konto som jag har på Airstar. Vi ses snart. Jag skulle spela in och visa er mitt konto som heter Vanessa Silverwill, men jag vet inte om ni kan läsa det som står på skärmen. Det står servern är för tillfället full, var god försök igen senare. Det är många som vill till Jorvik just nu. För att inte överbelasta spelet är antalet samtidiga spelare på varje server begränsat. Star Riders har förtur, men servern kan vara helt full även om du är Star Rider. Vill du byta till en spelserver med färre spelare? Mer information finns på www.starstable.com. Vi ses snart i Jorvik, Starstable-gänget. Alltså, grejen är att jag har inte köpt Star Rider till Vanessa på ett bra tag, för att jag känner att jag har så mycket att göra IRL just nu, och den lilla tiden som jag har som jag kan lägga på spelandet, alltså på Star Stable, det vill jag liksom, den tiden vill jag lägga på och spela in serier och så vidare och videor överhuvudtaget. Så därför har jag låtit Vanessa-kontot ligga lite grann bara, och jag har helt enkelt inte brytt mig om det. Grejen är att jag skulle kunna byta server och visa er Vanessas konto helt enkelt. Men grejen är att jag behöver det här kontot på Airstar senare, för jag ska använda det till min serie.
Så jag vågar faktiskt inte byta server. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra nu. Jag kan berätta lite kortfattat om kontot i alla fall. Karaktären heter Vanessa Silver Will, inte Hill. Det är många som har skrivit varför har du döpt det till Silverhill? Det heter inte Silverhill, det heter Silver Will. Jag skapade det här kontot för jättelänge sedan, men jag köpte inte StarRedder till det. Och jag köpte StarRedder till det för första gången i januari i år, alltså 2016. Och då så, det var då jag började levla och greja eller så. Och det var väl kanske inte jättelänge sedan jag skapade kontot, men jag skapade kontot sen loggade jag helt enkelt inte in på det förrän jag köpte StarRedder i januari. Det kontot är i level 16 har jag för mig och jag har faktiskt bara en enda liten häst på det kontot. Jag har inte ens köpt en ponny utan jag har bara min starthäst. Den heter... Och vad var det den hette? Jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag döpt hästen till. Nu blev det pinsamt. Strunt samma, jag har en brun starthäst. Kontot är i level 16. Jag har skrivit lite om det på min blogg eller så jag kan kanske kolla upp det sen om jag kommer ihåg det. I alla fall, det var inget intressant konto direkt eller så, utan det är liksom bara ett konto som jag skapat för att ha när jag spelar in serier. Så att vi får helt enkelt kolla på det kontot en annan gång, för jag känner att det är väldigt, väldigt onödigt att jag köper Star Raider nu och ändå inte kommer spela på... Ser ni? Där står Ländan. I alla fall, alltså jag är så lätt distraherad. Det är onödigt att jag köper Star Raider nu när jag ändå inte ska spela på det, så då känner jag att jag köper Star Raider nästa gång jag känner att jag har tid att sitta och göra uppdrag och greja, för nu åker vi in i berget. Oj! I alla fall. Jag köper StarRedder när jag väl ska använda det kontot, för jag ska använda det till serien. Och då kan jag presentera det kontot i en egen video. Så vi struntar i det här kontot helt enkelt, så ska jag logga in på nästa konto och visa er det. Sådär, nu är vi inne på Britney Rainstream. Det här kontot har jag inte haft länge alls. Jag har nog inte ens haft det i en månad, tror jag inte. Jag skapade det här kontot enbart för att jag... Oj, hallå, ni kan inte rida i mig. Jag tror inte ens de ser mig. Jag är inte startade på det här kontot än. Jag skapade det här kontot för att jag vill inte riskera att flytta något av mina konton från Airstar till en annan server. Eftersom det inte alltid är 100% säkert att man kan flytta tillbaka kontot eller så. Så då skapade jag det här kontot för att kunna ha ett kontot som jag vågar flytta mellan servrar eller så. För att då kan jag liksom logga in och prata med folk på de här servrarna också. För det är jätteofta folk frågar, kan du inte komma till den här servern? Men jag vill inte flytta mina konton eftersom det inte är säkert att man kommer tillbaka. Så det här kontot ligger på Fluffy Unicorn och jag har nog haft det sen i... Jag tror jag har haft det sen i slutet av maj kanske, så det är nog snart en månad jag har haft det, men det är inte jättelänge. Som ni ser så är jag låglevlad, hästen är ledsen, hästen är level 4, karaktären är level 6. Jag har knappt gjort några uppdrag överhuvudtaget här. Jag tror inte ens att jag har lärt mig att hoppa och det kan jag ju inte testa nu eftersom jag inte startade, eller hur? Nej, det fick man inte. Oj. Jo, men jag har nog lärt mig att hoppa, för annars skulle det nog stått att jag måste ha slutfört ett visst uppdrag. Eftersom jag inte startade så bor jag ju i Morland här. Nu ska vi se. Stallhjälp har jag, men varför är min häst ledsen då? Hallå där, Star Stable. Vad gör ni? För att stallhjälpen ska väl fungera även om man inte är Star Rider, va? Eller? Nu blev jag jätteosäker. Som ni ser så har jag inte köpt någon ponny än. Jag funderar faktiskt på att köpa en Welsh ponny. Jag ska se om jag har lite Starcoins. Jag har använt värdekoden och sen när jag väl har köpt Starrider. Alltså jag måste ju ha köpt Starrider någon gång eftersom jag har lärt mig hoppa. Då får man ju lite Starcoins också. Jag tror jag köpte under en dubbelhelg. Så jag har lite Starcoins ändå. Så jag ska nog köpa en Welsh ponny sen, tror jag. För jag tycker det är rätt skönt att ha en ponny också eller så, även om jag kanske inte kommer använda den så jättemycket. Som ni ser så har jag inte köpt någon utrustning överhuvudtaget och jag har allting som min karaktär har på sig kommer ifrån uppdrag och jag har till och med starthandskarna på mig. Jag tycker hästen är jättesöt. Jag vet att jag kommer få frågor om namnet.
Namnet är ett spanskt namn och för att få namnen till hästen på spanska så måste du ställa in spelet på spanska innan du trycker på spela. Alltså du ska logga in på ditt konto och sen trycker du på spanska där nere i loungen och sen trycker du på spela. Alltså jag tycker faktiskt inte att det kan räknas som en bugg att man byter språk bara, eller hur? Nej. Då kan man välja några. Alltså vissa namn är precis så som när man har spelat på svenska så är alla namnen på engelska. När man loggar in på spanska så är vissa namn på engelska och det är samma namn. Alltså det är samma namn på spanska som det är på svenska. Det är bara att vissa av orden är på spanska. Så därför så kan jag döpa min häst till ett spanskt namn. Jag vet inte om jag har någonting att säga om det här kontot. Jag kan ju inte visa i garderoben eller någonting eftersom jag inte är Star Rider. Men jag kommer att levla upp det här kontot sen när jag känner att jag har tid. Så att jag kan prata med folk som är på den här servern och jag ska försöka hoppa lite mellan den andra svenska servern också, inte Airstar utan Marshmallow Clouds. Så att jag kan prata med folk på båda servrarna. Och en av de största anledningarna till att jag gör den här videon är att jag har fått jättemycket frågor från olika spelare som frågar är det här din karaktär? Hon har gått med i min klubb och hon säger det här är Hailey Rainstorms andra konto. För det första, jag skulle aldrig säga så. För det andra så har jag knappt tid med mitt eget liksom. Alltså jag skulle inte gå med i en annan klubb eller så. Alltså hur mysig och bra den klubben än är. Alltså jag känner att jag skulle inte ha tid och det skulle bara vara orättvist mot den klubbägaren för jag hade aldrig hunnit vara med på någonting. Så jag har inga konton alls utöver de som jag visar upp här nu. Det kan hända att jag har gamla konton som jag har skapat någon gång i tiden för skojs skull, som jag sen har glömt bort. Men de är jag ju inte inloggad på. Och sen, jag skulle aldrig säga det här är Hailey Rainstorms andra konto. Alltså, det skulle inte hända. Så är det någon som säger så, så vet ni på en gång att de ljuger. Och jag förstår helt ärligt inte vad man får ut av att hålla på så, för det blir bara otroligt pinsamt när sanningen kommer fram, helt enkelt. Jag har inte mycket alls att visa på det här kontot. Jag har liksom det jag har fått i uppdrag helt enkelt. Ja. Nej, jag kommer att levla upp det här kontot senare någon gång när jag har tid och då kan jag börja hänga med folk här. Så då vet ni att det här kontot är faktiskt mitt konto, även om det är låglevlat. Så om du spelar på Fluffy Unicorn och ser Britney Rainstream springa runt så är det bara att komma fram och säga hej. Det här var alla konton som jag har på de svenska servrarna. Jag har alltså tre konton på Airstar och sen har jag det här på Fluffy Unicorn ligger det på just nu, men jag ska försöka byta det lite. Jag har två stycken utländska konton som jag tänkte visa, så vi ses där strax. Sådär, nu är jag på väg in på mitt konto som ligger på en av de brittiska servrarna. Jag har vampyrsmink, vad gulligt. Den här karaktären heter Celine Fogfall. Och jag vet att jag kommer få frågan, så nej, jag var inte Star Rider. För att kunna ha ett konto på ett annat land, heter det. På en annan server än de svenska när man bor i Sverige. Så, det var det jag försökte få fram. Så måste man antingen skapa ett konto. Oj då. Jag spetsar min häst. Man måste skapa ett konto i det landet när man är i det landet. Alltså, det finns andra sätt också. Oj. Men är man inte insatt i det och vet om att de här sätten finns så tycker jag inte att man ska försöka sig på det. Du kan googla hur du får din dator att tro att den är i ett annat land. Absolut, men det är ingenting som jag vill ansvara för så jag tänker inte säga hur man gör. Och det är inte för att vara taskig eller någonting, det är bara för att jag tycker inte att man ska pilla på saker man inte behärskar helt enkelt. Strunt samma. Jag kan ju inte visa jättemycket från garderoben och så här eftersom jag inte störde, men kan gå och titta istället. Jag fick det här kontot med hjälp av Sofia Goldknight från klubben. Jag är ganska säker på att hon heter så. Jag tänkte säga hennes IRL-namn och det tror jag inte att hon vill att jag gör i en video, men det är en av medlemmarna i Sneaky Dragons. Hon var i England och då skapade hon konton till några stycken av oss i klubben. Jag har haft det här kontot i kanske ett år nu. Ett år, en månad kanske. Jag kollar upp innan
när jag gjorde min första Star Rider-betalning, och det var i maj 2015. Men jag vet inte om jag köpte Star Rider på en gång, så men någonstans där, ett år ungefär. Det här kontot var jag ganska duktig på att levela upp i början, och sen så bara, jag vet inte vad som hände riktigt. Jag har väl helt enkelt prioriterat andra konton. Som ni ser så har jag vampyrsmink, så jag, nu är det någon som ramlar in i mitt stall igen. Alltså jag hoppas att de förstärker väggarna lite. Det här är inte inbrottssäkert. Det är därför jag inte har några andra hästar. Någon har varit inne och snott dem. Nej, jag skojar bara. Jag har inte köpt några hästar. Jag har tydligen stallhjälp här också. Vad duktig jag är på att köpa stallhjälp på konton jag inte spelar på. Men här är min hästledsen också. Ser ni nu att ni såg ju när jag loggade in, så jag har inte gjort någonting efter att jag loggade in. Jag har stallhjälp med min häst är ledsen. Ah, Star Stable. Alltså stallhjälpen måste väl fungera även om man inte starar det, för annars så får man ju inte det man betalar för, eller? Är det någon som vet hur det funkar? Jag får nog skriva till supporten och fråga vad som händer här. Ja, jag har inga hästar att visa. Den här karaktären befinner sig på den brittiska servern som heter Unicorn Forest. Det finns två brittiska servrar och den andra heter Cupcake Valley. Det var där jag hamnade från första början när jag loggade in på kontot eller så, men jag bytte faktiskt för att jag vet inte, alltså den här servern som jag är på nu, jag tyckte att den var lugnare och trevligare liksom. Nu har jag ju inte varit in och spelat aktivt här på ett tag, så nu vet jag inte hur det är nu, det kanske har ändrat sig. Jag kan ju inte visa garderoben, men jag kan visa väskan. Ja, alltså det är likadant här, det mesta är sånt som jag har fått i uppdrag och de här julvärdekoderna som kom, om ni kommer ihåg dem. Så jag har faktiskt inget jättekul att visa här. Nej, det var nog allt jag kan berätta om det här kontot. Så att jag ska logga ut härifrån och logga in på mitt sista konto som jag har. Vi ses strax. Så där, nu är jag på väg in på mitt sista konto. Alltså, jag tror att jag säkert har andra konton som jag har skapat någon gång när jag kände att jag hade tråkigt och ville ha ett nytt konto. Men de kontona har jag antingen typ glömt bort lösenordet eller mejlen eller båda. Så de har liksom fått försvinna ut i rymden. Typ. Nej, jag vet inte. Jag har bara helt enkelt dissat de kontona och inte spelat mer på dem. Det här är mitt sista konto av de kontona som jag faktiskt spelar på. Och som ni ser så heter karaktären Hailey Starstar. Det var inte meningen att jag skulle heta Starstar, utan jag ville heta Rainstorm. Eftersom det här kontot ligger på en server som heter Firestar. Från början så var den här karaktären på en server som hette Waterstar, som låg i, alltså den täckte jättemycket olika, för när man skrev globalt och frågade vart folk var ifrån, så var det många som var ifrån Asien, men det var också folk ifrån typ Afrika som hamnade på den servern. Så att jag vet inte riktigt hur det där gick ihop, men det var folk från massa olika delar av världen helt enkelt. Från massa olika länder. Och det här kontot skapade Nina Bunnystorm åt mig när hon var i Kina. Och det här kontot har jag haft sedan i april 2015 tror jag. Så jag har haft det här kontot lite över ett år. Och det är samma sak här, att anledningen till att jag kunde ha ett konto här är för att någon helt enkelt skapade ett konto i det landet med min mail. Och sen så fick jag logga in på det hemma, och då är man på den servern ändå. Hemma så menar jag för mig hemma i Sverige alltså. Men det jag skulle komma till är att det gick att heta Hailey Rainstorm på den här servern. Nu vet jag inte, för att nu är det ju på Firestar, men den låg på Waterstar. Men när jag skulle skapa min karaktär så kraschade spelet. Alltså jag hade valt förnamnet, jag ville heta Hailey och jag ville att den skulle heta Hailey Rainstorm. Men när kraschade och när jag kom tillbaka in så hette karaktären Hailey Starstar. Och jag tänkte att nej, den får heta Starstar nu, för att det var så flummigt liksom. Som ni ser så är det mörkt i spelet här, och det är för att det är ju tidsskillnad. För att Firestar, där är det mestadels spelare från Australien
om jag har uppfattat det rätt. Jag brukar alltid fråga globala, typ så här, var kommer du ifrån? Och folk liksom bara, vad är du för ett creep? Varför undrar du? Och jag bara, hej, jag är svensk, jag undrar vilka land ni kommer ifrån, typ så här. De bara, ah, jag kommer från det här landet. Alltså först blev folk jättemisstänksamma och liksom bara, vad undrar du det för? Men jag har försökt bedriva lite undersökningar. Det står också Australien på hemsidan när jag klickar på byt server, men det här är enda servern i den regionen, så jag kan tyvärr inte byta server. Det är inget fel på den här servern heller. Den är ganska aktiv faktiskt. Nu är det väl, alltså jag har ingen aning om vad det är för tidsskillnad. Jag kan ju lista ut att det är natt, men jag har ingen aning om vad klockan är där liksom, så nu sover väl de flesta antar jag. Men annars så är det ganska likt de svenska servrarna faktiskt. Men det är en helt annan grej. Alltså, jag har märkt att rollspelandet i Star Stable är väldigt stort här. Och det som folk rollspelar mest är vildhästar. Jag brukar alltså snoka på folk i globalet. Alltså kolla vad de skriver. För jag tycker det är jätteintressant att se hur folk beter sig på Star Stable fast det är ett helt annat land liksom. Jag ska ringa hem. Jag har ingen aning om vart jag har mitt hemstall här. Så det blir som en överraskning. Här tror jag att jag har betalat så att jag blir Star Rider varje månad eller så. Antar jag, eftersom jag är Star Rider. Jag har inte varit inne och spelat här på ett bra tag. Tydligen så bor jag i Moreland. Som ni ser så är det ganska tomt på spelare här, men det är ju för att det är natt. Oj, här stod det någon. Jag ska inte komma och creepa på henne, men okej, vi hittade en spelare. Ni såg ju hur fullt det var i Moreland på de andra servrarna liksom. Men det är för att det är dag där. Nu ska vi se. Jag har faktiskt ganska många hästar här. Jag spelade väldigt aktivt på det här kontot ett tag. Men det var för att jag hade liksom inte så jättemycket att göra på mitt Tail Rainstorm-konto och så jag var här inne och chillade helt enkelt. Jag ska hitta min starthäst först och främst. Det här är min starthäst. Jag tycker han är jättefin. Jag gillar den här färgkombinationen. Jag köpte faktiskt en urhäst här också för att ska se om jag har några Star Coins kvar. Ja, lite Star Coins. Eftersom jag har varit Star Rider så har det liksom lagts på hög eller så. För att jag har inte köpt så mycket till det här kontot heller. Och en fjording. Här har jag varit lite duktigare på att levla mina hästar som ni kanske ser. Till och med ponnyn. Jag är faktiskt förvånad över själv att jag har gjort. Och så en islandshäst som jag inte har levlat upp helt. Kanske ta det till något levlingshäng någon dag. Alltså ni får kommentera om ni tycker att det skulle vara intressant om jag spelar in levlingshäng på den här servern. Då blir det kanske dag även om jag spelar in det på natten. Så det kanske är smidigt. Jag vet inte. Urhästen här köpte jag bara för att de skulle försvinna sen. Så jag tänkte att det kan vara kul att ha en. Den ska också levlas sen så småningom. Och det här kontot har jag liksom. Eftersom det är ljust i spelet när det är natt i Sverige, om ni förstår hur jag menar, så brukar jag logga in här när jag får en så här bloggidé och liksom bara, ah, det här måste jag fota och skriva om. Eller om jag vill göra någon video och spela in något specifikt så här, fast det är mörkt ute i Sverige, så det är mörkt på de svenska servrarna. Då brukar jag logga in här och fota och greja för att då är det ljust här. Och jag tycker det är jättesmidigt eftersom jag är oftast vaken på nätterna. Jag är nattuggla helt enkelt. Nej men hästen, kom nu, sluta bråka. Det här är den hästen som jag har ridit mest på den här servern, eller med den här karaktären om man ska säga. Jag tycker han är jättesöt. Nu ska vi se, jag tänkte visa er min garderob. Här var det faktiskt ganska bra ordning och reda. Nu är det säkert kaos på nästa flik så nu håller vi tummarna. Nej. Har jag varit duktig och städat? Jag är faktiskt lite förvånad själv. Det var bättre ordning än vad jag hade trott att det skulle vara. Jag trodde att det skulle vara kaos. Här har jag faktiskt sparat lite rosetter. Alltså jag har aldrig varit mycket för att vara med på championat så jag tycker inte att det är så jättekul. Men när den här karaktären fanns på servern som heter Firestar, alltså de flyttade helt enkelt alla spelare från Firestar till Waterstar för att jag vet inte riktigt, alltså om det var att det var en så liten server, alltså att det var så få spelare eller alltså jag fick aldrig riktigt någon ordentlig förklaring. Jag skrev till supporten och frågade men de skrev bara att de har flyttat kontot till Waterstar. Nej, till Firestar från Waterstar.
Och att de skrev att de hade skickat in en GM, alltså en game master som hade förklarat det här. Men grejen var att eftersom det var så mycket spelare från så många olika delar av världen på Firestar, alltså innan de flyttade, så jag tror inte att det var särskilt många som fattade det där. För de hade tydligen skickat in en game master som hade förklarat att alla skulle flyttas. Men det var kaos när jag loggade in efter det. Och det var jättemånga som liksom bara varför har jag blivit flyttad? Flyttat tillbaka mig så här. Alltså det var sånt kaos. Så jag tror det var många som missade det. Men i alla fall, när det här kontot fortfarande låg på Firestar så var jag faktiskt med en hel del i championat. För jag sålde. Jag har sparat de flesta. Eller alltså en ifrån varje lopp. Eller i alla fall antar jag att jag försökt spara. Jag vet inte riktigt. Men eftersom det var så himla få som var där och spelade och som var med på championaten så var det ju jättelätt att vinna. Även på låg level. Så att då var jag med i så många championat jag kunde på en dag, eller vad man ska säga. Och sen sålde jag rosetterna för att få ihop shillings för att kunna köpa saker till hästen. Det var rätt tomt här. Jag har tydligen varit lite aktiv och varit i Dinodon i alla fall. Med min... Ja, jag hade en fjording som var maxlevlad. Det var inget, jag skojar bara. Här har jag faktiskt inte köpt en enda husdjur. Kanske får... Jag kanske borde köpa en gris. Tycker ni vi ska köpa en gris? Vi köper en gris. Jag ska kolla om jag har en sån här ful sadelväska. Eller, ful och ful. Jag har den som man får, eller man kanske får köpa den billigt till och med. Första uppdragen man gör med husdjur där i Fort Pinta, om ni kommer ihåg vad jag pratar om. Vi åker till Veildale och köper en gris. Sådär. Alltså det är jätteolika för mig hur lång tid det tar att åka transport. För ibland så går det jättefort och ibland så går det jättelångsamt. Men jag trodde liksom att det handlade om vår uppkoppling, men jag har märkt att det spelar ingen roll. För alltså om jag åker transport med typ 2 minuters mellanrum så tar det jättelång tid ibland och ibland så går det jättefort. Och jag har faktiskt inte sett nya Veildale på kvällen innan. Nu känner jag att jag är så här lätt distraherad igen och jag ska köpa gris och så bara åh titta fint. Typ. Alltså jag gillar faktiskt de här blåa fönsterluckorna. Kolla, de matchar min hästs matchning typ. Eller vad man ska säga. Jag tycker de stack ut lite. Jag har sett att det är jättemånga som är jätteirriterade på dem, men jag tycker faktiskt jag tycker de är ganska fina. Jag hade blivit irriterad tror jag om de hade varit skrikrosa. Nu ska vi se. Alltså den här grisen är så himla dyr. Jag förstår faktiskt inte varför de gör husdjuren så dyra när de ändå inte fyller någon funktion mer än att de sitter där och är söta typ. Alltså de är jättesöta, men alltså 199 starcoins. Det är 2 veckors veckopeng. Bara för att köpa någonting som man inte ens har någon glädje av mer än att den sitter där liksom. Alltså den är jättefin och gullig när den sitter där, men jag känner att de fyller inte så stor funktion, så jag tycker att det är jättedyrt och jag förstår faktiskt inte riktigt. Alltså den är så söt när den gömmer sig sådär. Vi köper den här grisen, för jag köper inte starcoins till det här kontot. Jag ska se om den flyger i, det gjorde den på mitt konto. Nej, den bara hamnar där. Okej. Vi ska köpa en finare sadelväska också. Kanske ska ge mig på och levla någon bana här, eller är det jobbigt att kolla när... Vad gör jag? Jag skulle ju... Jo, jag skulle köpa en väska. Alltså, jag är så virrig. Jag har hållit på att slipa dörrar. Och nu håller jag på att ramla av min stol. Så, okej. Okay, nu är det säkert. Jag ramlar inte av stolen. Jag tror jag behöver en så här ett barnstol med en bygel fram. För jag sitter och lutar mig bakåt och sen så glider jag längre och längre ner i stolen. Det har faktiskt hänt att jag åkt ner på golvet en gång. Och det var ju lite pinsamt. Det var ingen som såg mig. Och det var ingen som visste om det förrän jag berättade det här nu. Varför gjorde jag det för? Jag är så trög. I alla fall, jag har hållit på att slipa dörrar hela dagen för jag ska lacka om alla våra dörrar så att de blir fina och fräscha. Alltså det här var ju jättesvårt. Ja, det här var ju lätt att se. Nej men, hur ska jag göra för att det ska synas då? Sådär. Nästan. Alltså jag vill kunna vrida kameravinkeln när jag sitter. Nu kom första hickningen. Det gick jättelång tid innan jag hickade första gången. Yay. Hickan kanske har börjat ge sig.
Jag vill kunna vrida kameravinkeln när jag är i affären efter att jag tryckt på affären. Vi köper den svarta, va? Är det faktiskt shilling så vi kan köpa den med? Nice. Så, och sen ska vi döpa grisen. Vad ska grisen heta? Jag tycker att den borde heta Titut. För det är typ det den gör. Den så här myser och chillar ner i Fla, härnäst. Det känns som att jag borde leva i Lisansestan, men jag väntar helt enkelt tills jag har laddat upp den här videon och kanske fått lite kommentarer på ifall det är jättejobbigt att se och titta när det är mörkt i spelet helt enkelt. Så jag väntar med att levla här när det är mörkt förrän jag vet om ni tycker det är jobbigt att titta på, för att då känns det som att det är bara onödigt att jag spelar in en video som ingen vill titta på för att jag har spelat in den när det är mörkt i spelet. Så jag tror att jag avslutar det här nu. Jag tror att det här blir rätt långt ändå, eller långt och långt, men jag måste ju lägga ihop allting eller så. Jag har ju loggat ut och in hur många gånger som helst nu. Men nu har ni sett mina konton helt enkelt, så nu vet ni vilka konton som tillhör mig och att om det är någon annan som säger att de är jag och det inte är något av de här kontona som jag visat här nu så är det helt enkelt lögner rakt igenom. Ja, det var faktiskt allt jag hade för att säga idag. För att säga, alltså vad säger jag ens? Jag tror jag har fått så här typ slipdamm. Alltså, jag har fått så mycket slipdamm i näsan. Alltså det här typ fina, fina, typ som sågspån som kommer i luften när man slipar bort gammal färg och lack. Jag har fått så mycket sånt i näsan så jag tror att det har kommit upp i min hjärna. För det känns som att jag har typ damm i hjärnan. Nej, men det sitter typ i näsan. Det känns som att man är jätteförkyld fast det är bara typ damm eller så. Så det är jätteäckligt. Så jag måste gå och fortsätta med mitt målande och lackande och grejande. Så vi ses helt enkelt imorgon, alltså på det hinner bli måndag då. Då ska jag spela in när min man har åkt till jobbet och det är lugnt och tyst hemma. Då ska jag spela in ett levlingshäng, ett vanligt levlingshäng. Och vi ses då helt enkelt. Så ni får ha det så jättebra tills dess. Hej då!